Hallå, hallå, hallå och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschik. Det är jag som är Danne och nu hör ni, Jesus Amalia, ska vi ut på äventyr. Jag tänkte att nu är det dags. Jag sa att jag ville i den här serien göra lite äventyr och ta mig ut på lite ställen. Och jag får dit bort och hittade en grotta. Och jag får dit bort och hittade en grotta till och en by. Men dit bort har jag aldrig varit och det känns ganska epic. I förra episoden så byggde vi det där tornet, va? Och det var ganska epic på epic, kan jag säga. Men mellan den episoden och det här då har jag också rensat bort massvis med grejer här. Det är mycket jämnare nivå här nu. Jag ska också rensa ut det här så det blir typ, jag vet inte, så här Blackstone här. Jag vet inte, det kan bli coolt. Men grejen är att då har jag fixat några kompisar. Jag har faktiskt siktat lite vädder. Det är ganska kul för jag kör en livestream på det här på The Legend Danne på YouTube. Nej, på Twitch. Men, och i den streamen då så får vi faktiskt hämta några av de kompisar. Så här har vi några kompisar. Det är Eriks kusin Gösta. Hej Gösta. Är det bra Gösta? Han är så redo. De är så redo på att fixa det här samhället. Har ni redan en kompis inne? Ni har två små kompisar. Ni har två små kompisar. Hej, ni är två små kompisar. Ja, okej. Vad bra. Ni lever upp i era gamla kompisars namn. Det är bra det. Så de är två stycken som lever här i alla fall. De är fyra stycken som lever till och med. Så det är ju råepik. Så det här känns jättekul. Du, har du nog säljt någonting kul? Multishot. Hade ju varit trevligt, va? Men jag måste ändå ha någon som är bättre än dig. No offense. Alltså du är jättebra som den du är. Men jag skulle behöva någon som har mending. Det är inte så du kan skaffa mending, eller? Nej, men de löser det där i alla fall. Det är inga problem. Det jag tänker jag ska göra. Och varför har jag... Vem sköt den här farmen då? Vem är det som... Det här är ju... Det är ingen som sår någonting här. Vad är dealen med... Är det ni som sköter det här? Ja, det här måste de fixa. Det här är inte okej, alltså. Det är inte okej någonstans. Jag ska definitivt fixa ut det här så man får lite mer av varje sort. För det var så tanken. För då kan jag få fler grisar. Jag kan få mer av allt möjligt så. Men är det nu jag fixar det? Nej. Det är en annan gång. För just nu ska vi fara rakt ut ditåt. Och ska jag kolla vart är jag. Jag är på minus 35, minus 250. Holy moly. Kan jag komma ihåg det? Nej. Men jag tänker ändå att vi ska göra vårt bästa. Och fara rakt ut hitåt. Nya äventyr. Jag har faktiskt fixat ett nytt svärd för det här också. Och så har jag med mig ben ifall vi hittar en Charlie. Vi måste hitta en Charlie. Han är någonstans och springer Charlie. Jag är helt säker på det. Kanske är det så att vi kommer hitta hunden Charlie den här personen. I don't know. Men jag hoppas på det i alla fall. Det skulle vara fantastiskt mysigt. För det är något som jag saknar den här serien är faktiskt ett husdjur. Jag saknar verkligen att ha en hund. Det skulle vara fantastiskt mysigt. Jag vet att många som skrev till mig om att pattan har ju en katt. Och jag bara, herregud. Det kan man också skaffa. Men jag vill ha en hund. Katter är fina. Men en hund, min hund är min kompis. På ett annat sätt. Min bästa vän. Min bästa vän, Charlie. Oh my god. Du, herre, hur långt har vi farit nu då? Nu ser jag inte så länge det är min by. Det är ganska epic kan jag säga. Så vi far rakt hit. Jag kommer fulla rakt fram tills jag hittar någon kod. Åh, oh, värsta korallrevet här. Det var lite fräckt. Det är väldigt dekorativt om inget annat. Jag vet inte om det liksom... Man kanske kan ta massa bitar här och bygga ett akvarium någon gång. Jag tror jag och David gjorde det en gång. Det var epic. Men det var allt. Okej, det var allt. Vi fortsätter bara rakt fram och se. Det är lite kul att se att man kan se botten så här. För jag tänker så här, kanske finns någon skatt där nere. I don't know. Det är delfiner. Hej delfinerna. Hej, hej. Jag behöver inte er hjälp. Jag ska fara rakt hit då, tänker jag. Ja, de brydde sig inte. Det är okej. Men det är fortfarande bara öken överallt. Hur kan det vara så mycket? Eller det här är inte öken. Men det är väl savann. Är det så? Jag vet inte. Nu har vi farit hur långt som helst. Typ tusen block typ. Och då tänker jag att det här är ett bra ställe att fara in till land. Men nu kommer jag också på att jag har ju inte med mig en... Whoops. Kasta mitt svärd. Sån ja. Oj, det här är fel ordning på allting. Men jag har inte med mig någon säng. Det var ju dumt. Men jag är ju som jag är, kan jag ju säga. Sån är jag. Jag tänker att vi ska göra så här. Vi ska... så dumt. Jag trodde att vi skulle... Okej, okay, men vi kan göra så här så jag vet att ditåt... Så här. Då har jag en pil ditåt. Så jag vet att det är ditåt som är hemåt. Kommer jag komma ihåg den där gången jag ser det här stället? Kanske. Kanske en grej. Men, ja. En grotta. Om vi ska in i en grotta då kan vi se en ökengrotta. Oj, det är alldeles tyst också de här grottorna.
man blir lite nervös. Det jag vet om alla grottor i alla spel, det är att hitta alltid väg ut först innan man utforskar ordentligt. Iron. Det är bra. Jag känner du behöver mest typ kol. Jag behöver så mycket kol, det är galet. Det känns verkligen som en grej som man jag har missat lite grann. Fast jag har varit lite lat på att få upp kol också i och för sig. Ja, iron klarar mig ganska bra med faktiskt. Men jag tänker mig att det vi gör våran grej är så. Hallå. Hallå. Okej, det var lugnt. Här fanns det ingen. Vi tar iron här uppe, det tar vi också med oss. Så, bra. Men jag vill hitta. Jag har också fått att hitta. Det behöver inte det där. Här ska vi inte. Tjena. Nej. Förstörde mina små lampor. Eller små facklor. Ja, det är vad det. Det ska ju vara så nice att hitta något coolt att utforska faktiskt. Det är det jag tänkte vi ska göra. Så att vi ska jag utforskar den här lite grann. Och se vad det finns för någonting. Och sen tänker jag, yes, call. Skeleton man, hej. Jag stänger igen här, du får inte skjuta på mig. Vi ska definitivt gå och ta den graven också. Men vi måste hitta vidare sen. Så jag hugger ner allting, alla de här grejerna. Okej, så. Då gör vi så här. Och vi ska battla den här graven. Hej, what's up? Vassa. Jajamän. Ännu mer kol. Gud vad bra. Jag kör på. Jag ska ha allt kol jag hittar. Sen, vi tror vi ska fortsätta rakt och fortsätta samma håll där ute egentligen. Det är bara att jag blir så sugen på att utforska en grotta. Varje gång jag ser grotta är jag bara, måste kolla. Vad finns det för någonting? Kol. That's what we get. Ska inte klaga på det här. Ah, det fanns det inget mer här nere. Okej, men då... iron. Alltid jag missar någonting. Men jag tänker att då får vi vidare ute, tänker jag. För det var inte så stor grotta i alla fall. Men vi fick massa kol och det är jättebra. Det är jättebra med massa kol. Massor med kol. Dadde boy har sån kol. Jag har sån kol på läget. Kolla här nu. Där ligger jag, hänger där. Okej, så. Då ska vi fara ut och så får vi vidare, tänker jag. Det låter som att det är en... Okej, whatever. Det låter som att det är någonting mer på gången. Men jag säger stopp. Stopp på play. Där är den. Och då kan vi göra så här. Att vi tar fram våran båt. Vi tar fram våran båt. Och sen så ditåt är hemåt. Och då är ditåt inte hemåt. Logical, I know. Så, det är bara att fara vidare. Vi far rakt åt där hållet, tror jag. Kan jag äta samtidigt som jag åker? Det kan jag inte göra, men jag kan göra så. Vi fortsätter. Som en galning. Nu hittar vi en spännande skog, kan jag säga. Men det börjar också bli kväll. Så jag är lite nervös för det här, kan jag säga. Men ni känner mig vid det här laget. Jag är inte den som ger upp. Bara för att liksom. Ta den där så. Och sen så gör vi en väg så här. Och så bara upp. Ditåt är hemåt. Hittar jag hem då? Kanske. Vi hoppas på det i alla fall. Det känns som att jag har en möjlighet i alla fall. Och det känns bra. Där borta har vi lite lava. Nu är det ju kväll, va? Och det är frågan om jag kommer måste gräva in mig någonstans. För att jag är inte så jätteförtjust i det här. Vad var det för ljus som var? Kolla, vi cool. Gräs i det här som sker så fint. Vad coolt. Okej. Det här stället var inte så spännande. Men det där stället ser jättespännande ut. Så vi ska fara dit och kika, tänker jag. Oh my lord. Åh, så coolt. Värsta berget är ju jättemörkt nu på andra sidan. Så det här känns inte så jättebra. Åh nej. Ska jag låsa in mig någonstans kanske? Är det en bra idé? Här är en grotta i berget. Det kan vara min grotta nu. Det kan bli min grotta det här. Och med säger rätt saker. Ber snällt. Oj. Hej. Kan det här vara min grotta nu? Hej. Får jag bo här? Ja. Jag får bo här. Det tror jag. Ingen som säger nej till att jag får bo här. Jag gör så. Så det inte kommer in massa monster. Så. Härligt. Liten fin liten... Lite kryp in så här. Med en fin liten vy. Jajamän. Jag har inte så mycket jag kan göra här kanske, men... Jag är nervös. Om vi stänger igen här. Så. Nu kommer inte in så mycket monster här. Vi får lite sån här liten
liten så här, det är som en liten inbyggnad här liksom, så att det blir värsta grejen. Kolla vad fint, det här blir jättebra. Här är ingen som kommer in. Lite titt ut. Dannes titt ut. Så där, perfekt. All right, men du, då har vi ditt hangout med att vi väntar tills det blir dag. Tänker att jag ska hugga upp en liten sten. Jag gör så säker som möjligt. Bara för jag måste samla på mig lite sten liksom. Det är en allmän grej. Så att jag kände, när jag byggde senast, så kände jag verkligen bara lite sten jag har. Och här hittar vi kol också. Så härligt. Det är så här jag vill ha det. Jag får ut på äventyr, hitta ett material som jag vill ha. Visserligen skulle jag vilja hitta något annat än kol. För att det känns som att kol kan jag bara gräva mig rakt ner med i grotta och hitta. Men jag ska inte säga nej till det här. Det här är bra grejer. Jag tänkte att jag blev sådär, det är så mitt i natten, så började jag som gräva ut, så det var som en liten hemlig gång in här. Det är inte så hemligt när man vet om att den där eller den inte syns, men det var som en liten väg in här, i en liten gömd hamn kanske, jag vet inte, jag tycker det var lite mysigt i alla fall. Nu är det ändå bara, ja, här ska jag sitta och vänta tills det blir dag. Jag har inte med mig någon säng. Jag ska ha haft en säng, jag tänkte inte på det, för jag hade flera sängar i mitt hem. Men jag tänkte att det var ändå kul att bara ta sig, om jag ska föra hem nu. Är det ditåt nu eller är det ditåt? Jag tror att det är ditåt. Men vi ska vidare, för jag vill... Nej, jag ramlade ner. Jag måste in i min hemliga gång. Jag tänker att när jag far tillbaka så kommer jag ändå kunna hitta den här vägen kanske. Att jag hittar det här stället. Kan vara en grej. I don't know. Men det är bara för att jag vill ge mig själv någonstans att kunna andas ut liksom någonstans och bara vara. Men gud, alltså, okej, nu börjar det i alla fall bli... Nu börjar det i alla fall bli dag igen. Så då kan vi få ut på äventyr igen. För jag kände verkligen så här, ja, det blir bra. Men jag har inte varit en mycket monster där, så det känns ändå nice. Så, upp. Så. Och ser man den där? Kolla, vad lite coolt. En hemlig grotta. Grr. Lite som en piratgrotta faktiskt. Fast det fanns inte så mycket där, men det var ändå en grej. Okej. Så nu är jag jätteförvirrad. Så jag tänker att då får vi hitåt. Spider-Man. Då får vi hitåt. Jag tänker liksom bara, det är bara kul att hitta någonting nytt. Och någonting som inte är bara massa monster överallt. Då kan man hitta någonting coolt. För det är det jag vill i slutändan. Ja, det var en sniper. Sniper-man. Ska jag våga springa en stund kanske? Jag vågar springa en stund. Jag gör så. Sån är jag. Jag vet inte riktigt vart det är, men vi gör så här. Så hittar vi i alla fall det här stället. Eller ja, jag vet inte om jag hittar tillbaka hit, men... vad jag hade... Det är en by där borta! Bredvid min piratgrotta, det här är jag alltså! Gud vad bra! Okej, vänta, vi gör så här. Då kanske jag sno en säng och ha det i min piratgrotta. Och så springer jag förbi de här. Vi gör det. Aj, det var värt det. Oh god. Aj, det var värt det. Okej. Oj, hur mycket hästar det var här. Okej, det är bra. Det är bra hästarna. Oh god. Måste det bli in. Okej. Okej. Oh no. Okej. Jag fattade inte vad som hände där. Det var bara en creeper som sprängdes på random. Typ. Weird. Fattade ingenting. I'm scared. Hej grisen. Kolla här. Ny grejer, massa kompisar och massa saker jag kan sno. Det är så viktigt det är att jag ska kunna ha någonstans att sova, tänker jag. Ska vara trevligt. Hej, har ni någon säng här? Här finns det inga sängar. Är ni galna? Ni måste ju ha sängar. Hej. Meh! Har ni inga sängar? Hej, jag vill låna din säng. Yes! Yes! Ah! Fräscht! Så, vad bra. Nu ska jag bara gå och loota allt de har. Den här grejen, vad är det för någonting? Cartography. Den är min nu, tror jag. Röd. Empty map. Vadå empty map? Ah! Jaha! Då fick jag det här där jag är nu. Det var ju slösigt. Ja. Så kan det vara. Lycka till med den kartan. Hitta en ny så vet jag. Okej, den här kossan måste få vara fri. Så, var fri kon! Jag kommer inte förstör. Sån ja! Sån där har jag redan. Vad är det här? Det är bara grus. Eller jag vet inte vad det är. Men hej, vad ställer du för någonting?
Ingenting intressant. Okej, vi ska sno en säng också. Det här är min säng nu. Ni får inte bli sura. Ni får inte bli sura på mig. Jag ska bara låna. Eller ja, det är ju min nu, men... Sån ja. Här då, vad har du? Bröd och potatis. Jag behöver inte ha någon potatis här. Det får ni behålla. Det låter jag få era grejer för vad era. Det är bra det. Ni har massa bjällror. Kan jag få den här? Yeah. Blir de stäkar om? Vad fan är det så många bjällror för? De stäkar. Det är ju råbra. Yeah. Jag vill inte ha någon mossig sten, inte. Ingen sånt där heller, kan vi slänga bort. Det här är massa bjällor, det här är awesome. Oh, Iron Golem! Just det! Jag kan ju göra mina egna Iron Golems. Det måste jag ju ha. Måste jag ha för att rädda mina vänner. Så det måste vi... Vilken stor, fin by ni har här, va? Det är ju massa grejer som jag kan ta. Det är till och med hästar i din hage. Wow, vad fint ni har! Jag ska inte förstöra så mycket mer. Jag låter det vara. Men så här ska jag kanske bygga. Jag ska kanske ta idén och bygga något sånt där fint. Som ett marknadsställe. Vad många hus ni har! Har ni något kul här? Du kan färga min tunik. Men vad snällt. Du då? Ni har massa... Vad är det här? Vad är de här som gör er till smedar? Ja, det kanske det var. Men nu är det mina grejer. Åh! Kolla vilka grejer ni hade! Hade du någon special här inne? Eller? Det hade du. Den där är min nu. Den där är också min nu faktiskt. Jag vet inte om ni visste det. Det är smoothstone. Jag tror det var en iron block eller något där. Okej, men du kan få tillbaka den. Det behöver inte jag ha. Så snäll är jag! Jag bara tar allting som jag. Har du någon... Det här är snöställe! Finns det någon coola ställen i snöställen? I don't know. Kanske vi får gå och kika dit i alla fall. Hello! Ingenting här? Nej. Jag vill så gärna hitta någonting coolt här, kan jag säga. Men det här var värsta samlingshuset nästan. Säng... Det var ett stort hus med två sängar, men inte så mycket mer. Det är fint byggt sådär. Absolut. Very fint. Jag tror vi bara far vidare. Träsk! Oh, kanske kan hitta en häxa där. Det är ju något som jag också vill göra faktiskt. Så det kan ju vara coolt. Vi far och kollar. In i träsket. Very cool. Det här känns spännande. Och lite nervös för att hitta hem förstås. Men jag... Va? Ja. Jag kan sno de här. Ja, det är mina nu. Får jag en här så kanske... Om vi har tur så kanske vi hittar något coolt. Något coolt hus här. Någon cool grej. Verkar inte så jätte... lovande hittills, men... det här var en fin färg. Turkos, ta lite turkos för. Det är inte illa. Låt de här växa upp där hemma. Vad har vi där? Det är en svamp. Huh. Jag bara reagerade sånt i allting. Jag bara, jaha, finns det i Minecraft? Jag visste att svampar fanns, men... Det här var lite spännande också. Men jag tror inte att jag ska gå på någon så här ytlig grotta nu. Vi ska gå på någonting coolt. Vi ska hitta någonting nytt. Någonting häftigt. Det hade varit så nice att hitta ett hus eller... Jag såg en öken en bit bort så tänkte jag att det kanske är... Att det kanske skulle kunna finnas typ... En borg eller något sånt där. Men... Eller tempel kanske heter det i och för sig, men... Det hade varit nice. Nu, alltså jag springer verkligen bara på random och så tänker jag att vi hittar någonting spännande. Någonting fräckt. Eller en hund. Det måste ju finnas en hund någonstans. Är det vatten där nere? Det var. Så jag... Mitt hjärta stannade nästan. Oj, vad pinsamt det hade varit med att jag dog av det där. Det är så typiskt mig. Det är som när jag kör med pattan. Det är alltid jag som dör av massa... Och det brannar från en höjd. Och där höll det på att hända igen. Holy moly. Wow, vad rädd jag blev. Holy moly. Det där var galet alltså. Holy. La moly. Varför går jag ens upp på staken? Vad gör jag? Vad håller jag på med? Oh god.
Oh god. Okej, men det är lugnt. Jag ska, så här, jag ska ändå göra mitt bästa nu på att... Oh, kolla det där! Oh, inte det en sån gammal portal? Det kan innebära att det kan vara cool på andra sidan portalen också. I don't know. Men jag har inte... Jag har inget tändjärn. Har jag? Nej, just det. Jag har inget tändjärn, så jag kan inte tända den, men... Där har vi... Oh, den här stora portalen också. Jättemycket kol här. Det här var ett fräckt ställe, måste jag säga. Det här kan vara någonting. Och sen så har vi en klocka. Aqua Affinity. Vad betyder det? Golden Horse Armor. Very cool. Behöver jag? Klocka behöver jag inte. Åh. Det är ett guldblock där uppe. Vill jag? Är det lava? Det är lava. Jag höll på att gå i den där lavan. Oh my god. Vad jag är klantig alltså. Det här var lite fräckt. Jag hade egentligen velat bygga ihop den. Vi behöver ganska många block för det. Det är en så stor portal mitt i allting här. Det var ju rå. För jag vet inte om det är någonting på andra sidan där. Om det betyder det. Jag tror inte att det är. Jag tror det är mer bara att det finns saker här liksom omkring. Det visar att det är en gammal portal liksom. Det är lite fräckt. I like it. Very cool. Det är inte någonting fräckt i den här episoden i alla fall. Vi hade så gärna velat hitta en hund också. Jag tänker gå och leta i en skog. För det är där jag har hört att de finns mest utav. Så vi går till skogen. Nej. Litet fall. Det var meningen. Så vi springer till den här skogen här borta. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Hej, hej. Hej då. Här borta kan det vara. Och nu när vi har en säng med oss så kan vi faktiskt sova ifall det blir för läskigt. Ifall det blir kväll kan vi sova bort till kvällen. Där borta har vi skog. Very epic. Så vill vi ha det. För då kan det finnas hundar där. Åh, det känns bra. Jag vill så gärna skaffa hunden. En liten hund. Lille, en grotta. Det var gick bara rakt igenom. Redan så börjar det bli kväll alltså. Gissas för länge. Charlie! Charlie. Hej Charlie. Charlie. Och hans vänner. Charlie, du har en vän. Du kan få följa med om du vill. Du kan få följa med. Så, nu får följa med. Charlie är hans vän. Vad heter Charlies vän? Det får ni skriva i kommentarerna. Epic! Åh, Charlie, jag är så glad att vi har med dig egentligen. Så härligt! Och jag måste ändra färg. Kan jag inte ändra en färg? Inte den grej. Okej. Charlie, du får blått här. Så, Charlie är blå. Nu vet vi. Very, very epic. Charlie och Danne. Det där var råhärligt. Åh, vad glad jag blev. Åh, vad härligt att ha en liten kompis. Charlie hänger med och han teleporterar sig. Och det är helt okej. För det är så skumt att han kan göra det. Yeah, very cool. Yeah. Oh my god, Charlie, vill du... Vart är du? Där, Charlie, din kompis här. Jag vet inte, vad gör du egentligen? Du är lite crazy. Men Charlie, dig kan man lita på. Jag känner att du är en sån där... Du är sån där kille som man kan bara ha med dig och du bara gör allting bättre. Visst är det du, Charlie? Ja, det är du, Charlie. Du gör allting bättre. Visst är det du, Charlie? Ja, det gör du. Den andra, det är okej. Men vi får... Åh, vad nice. Vad kul. Åh, vad jag har gått till mör. Jag ville verkligen ha en hund med mig. Nu känner jag mig mindre rädd. Jag känner mig mycket mindre rädd nu, kan jag säga, Charlie. Charlie, är du... Vad håller du på med? Ja, jag är lite blöt bara, men det är okej. Vad i hela tiden? Okej, absolut. Varför, va? Vad var det där? Varför var du ute och gick här? Det är ju jätteskumt. Du är ju ute mitt i ingenstans. Det här är för vad man ska ha. För de gör ju... Det är sunflowers om man vill ha mycket gul färg. Fan, vad fin grej. All right. Nu kommer ju kvällen här, va? Och... Charlie, vi måste sova. Det är bra, vi lägger oss ner. Okej, det är inte redo än. Men jag springer vidare. Jag tänker att jag ska hitta någonting fräckt. Alltså, gud. Jag säger det. Okej, jag tror det var 12. Jag är så beredd på att jag ska dö hela tiden. Så jag måste verkligen... Nu då. Yeah, nu gör vi det idag. Charlie, vaka. Du måste hålla skydda mig nu på kvällen. Så det inte händer någonting. Läskigt. Vilket håll kommer jag ifrån? Dit ska jag. Alltså, gud, jag kommer inte... Går jag tillbaka nu?
Är du säker? Okej, okay. Men då går vi hitåt istället då. Så vi går åt något nytt håll i alla fall. För hit kan jag inte vara någonting, är du Charlie? Eller vadå? Okej, okay. Ja men då är det rätt. Jag ville bara ha någon sorts konfirmation där. Så det kändes som det kunde bli så fel annars. Om jag bara gått fel håll hela tiden, då kommer jag aldrig veta. Nej men Charlie, inte gå med hästarna nu. För jag har inte tid. Jag kan inte tämja en häst heller. Så vi får försöka hitta någonting coolt. För det jag vill göra är ju... För det värsta, så det är bra att ta med en hund. För att den hjälper mig att attackera fiender. Så tror jag. Vad var det för ljud? Jag vet inte, hörde du någon skumt ljud där borta? Oj, di! Hej! Kan du... har du inte ett bibo som jag kan ta? Ha som för mig att man kan förstöra... Oj, hur stor grotta är det här? Det var ingen stor grotta, det är lugnt. Det går inte hit. Nej, men jag förstår. Du behöver inte bli sur, Charlie. Jag kollar bara. Det är inget mer än så. Jag måste få kika. Ta min tid och liksom kika runt och veta vad som är vad och man slipper vara orolig. Det är liksom grejen. Yeah. Yeah. Very, very cool. Very, very nice. Här åtta. Alltså gud. Jag skulle aldrig, om inte jag hade koordinaterna, jag skulle aldrig hitta hem. Inte en chans alltså. Jag har ingen aning vart jag har gått. Men det känns så bra att ha med en liten hund på mitt äventyr. Hund på mitt äventyr. Allt kommer bli så bra. Kan jag hitta hem idag? Nope. Men alltså gud, jag vill verkligen bara hitta någonting. Hur stor chans är det att man hittar liksom ett sånt här Woodland Mansion till exempel, som jag har hört om? Liksom hur stor är chansen att man hittar något sånt? Ganska liten kanske. Oh my. Oh. Det där var lite stort också. Jag vet att det är jobbigt att gå i vatten hela tiden. Jag vet. Men vet ni, jag kan få lite käka mig. Jag bjuder på det här. Varsågoda. Inte stanna. Så. Bra. Nu fick de lite käk. Helt rätt hörni. Jag som gav den första hunden inte massa kött. För jag trodde den skulle bli min vän då. Men den blev bara matad. Den blev inte min vän då. Hon måste ha ben för det. Ska inte göra det lätt för sig själv. Vi går hitåt. Vi fortsätter bara gå. Det är inga problem. Vi hittar... Jag vet inte hur långt hemifrån jag är nu. 3000 steg! Okej, jag är 3000 steg hemifrån. Typ. Så det känns bra. Men jag tänker ändå att det är inga bekymmer. För det vi kan göra här. Här är ju ändå så perfekt ställe att hitta. Oh, Där borta! Inte, är det witches place? Är det sånt ställe? Är det sånt ställe? Vågar jag gå dit? Är de farliga? Jag vet inte. Är det en grej? Eller är det bara random? Är det bara ett random hus? Det är en häxa där! Okej, hörni. Strategi nu då. Stå på den där, ni gör det. Det blir jättebra. Det jag tänker jag ska göra är att jag har 6 stycken pilar. Och de 6 pilarna, lyssnar du på mig nu? De ska jag skjuta den där häxan med. Jajamän. Hör du häxan? Bonk! Aha! Bonk! Aha! Bonk! Ja, det når mig inte därifrån. Just det. Bonk! Jag tog häxan! Yes! Träffar mig den enda gången med sina fasansfulla magier. Nu ska vi se, vad har vi? Vi måste bygga upp mig själv här. Okej. Så. Oh, hej. Oh. Är du lite... Fanns det inget mer här inne? Hej, du, om jag hade haft mat så hade du fått det. Det kan jag säga. Men jag har tyvärr ingen mat till dig. Så du, om du vill kan du vara lite crazy. Men om jag har fisk så skulle du kunna få det. Finns det någon fisk här? Finns det inga fiskar här? Inga fiskar i träskmarkerna. Kom igen.
Okej, okay, du klarar det bra. Häxans katt. Det ska kul att lyckas tämja den också i och för sig, men tyvärr så jag har som ingen, det finns som ingen mat här omkring. Vi skulle kunna tvärkolla om det här får ut i vattnet. Om det gör det, då ska jag få tillbaka och tämja den där katten också. Jag vet ju inte om jag... Det är väl träskmark ganska långt, kan jag tänka mig. Då kanske den där katten despawnar. I don't know. Det här hade varit epic om den var kvar faktiskt. Att ta häxans katt, det hade varit lite coolt. Jag visste inte att de hade en katt så där, men det hade de. Vart finns det lite fisk? Vart finns det lite fisk? Här finns det bläckfisk. Men oh! Det här var inte jättelångt dit bort, men jag tänker mig att... om vi har tur så kanske den inte despawnar. Vi får se. Hur många behöver man? Jag vet faktiskt inte hur många man behöver, men... Tre? Vart tog den tredje vägen? Där. Vart är min båt? Där borta. Ja. Det finns fler. Okej, okay, bra. Säkerhets skull, tänker jag. Det är lika bra att... När vi ändå far iväg. Jag hoppas att den där katten är kvar. Jag får ganska långt faktiskt. Det var en liten bit. För jag, och sen är det frågan om jag hittar tillbaka också. Men det är väl... Jag har fisk med... Au! Au! Jag visste inte att de slog tillbaka. Det är väl inte så konstigt. Jag kan som lite blamea dem för att slå tillbaka. Det måste man ju. Man måste försvara sig när man, även om man är fisk. Okej. Okay, jag tror att det var hitåt. Oh, raiders! Hej, hej. Ut mig inte. Vad gör ni här? Ja, precis. Wow, jag förstår inte. Wow. Jag tror att det var hitåt. Oh my god. Okej. Vi får leta runt. Det är bra att hundarna är med mig i alla fall. För jag slipper känna mig så himla ensam här. Men jag tror att det var hitåt. Tror jag. Ja, just det. Där! Yes! Okej, bra. Jag kände lite osäker på vart jag var faktiskt. Men bra. Bra där. Hoppas katten är kvar. Det här har varit nice faktiskt. Så, då har jag hittat så många husdjur i en episod. Det är helt crazy. Helt crazy. Jajamän. Katten, är du kvar? Hundarna, vad gör ni? Sitter ni här i vattnet? Okej. Okay. Ja, jag håller med. Du är kvar. Okej, absolut. Då ska vi se till så att du blir vår nya vän. Hej katten. Hej katten. Yeah! Katten! Du är min nya kompis katten, visste du det? Ja. Jajamän. Har vi en till liten vän? Vad härligt. Värsta grejen. Wow! Hör ni, det här var ju värsta episoden. Vad coolt. Vad roligt att vi fick några nya katt. Det är nya kompisar här. Om ni vill se lite mer äventyr, jag kommer förmodligen ta en till episod där jag bara letar för saker. Och om ni är taggade så skriv ner i kommentarerna vad jag ska leta efter. Vad tror ni är smartast jag letar efter när jag ändå är i det här området? Jag tror jag ska fara ditåt när jag ska fara vidare härifrån. Sen får vi se vart jag landar. Kanske hittar något coolt, kanske inte gör det. Men det enda jag vet är att vi har med mig nya kompisar. Det är Charlie och sen är det hundkompis och... Charlie! Har ni redan skaffat barn? Okej. Okay. Absolut. Ja, jag sa inte att ni inte fick göra det. Så det var väl bra jobbat. Åh, vad sjukt. Åh, jag trodde det var ett hus där borta. Jag trodde det var sjukt. Åh, okej. Okay. Vad sjukt. Ah, ja, nej, men absolut. Jag matade för mycket. Jag kom en hel flock efter mig för ett tag. Oh my lord. Okej, okay, absolut. Ah, ligger jag och sover. Jag sover. Åh, vad gulligt. Jag måste... Jag måste ta med den där. Så, tack. Bra. Men vi... Rabbit hide? Vad fick jag... Va? Det är så mycket det som händer. Jag fattar ingenting. Men vi gör så här. Vi avslutar den här personen här i nästa avsnitt. Va? Om någon gör illa sig. Det gillar jag inte. Hörrni, ta det upp här nu. Det blir bra. Vi tar oss vidare i alla fall i nästa avsnitt. Det blir fantastiskt. Tack så mycket för att titta till nästa gång. Det är jag, Snanno.